I did not have sexual relations with that woman. Jo, jag vet. Det är mer än 24 timmar kvar och fortfarande kan det hinna hända mycket. Men det har hänt en del. En del i det nära livet hemma vid. Och en del i det stora, i Ryssland, Sydamerika, USA och sådär. Det har hänt en del tråkigt, sånt som man blir arg och rasande över. Och det har hänt en del härligt, roligt, underbart. I den här krönikan har vi ställt samman allt sånt som vi vill minnas utav olika skäl. Och årets händelse, den kräver inte särskilt mycket rekvisita. Den utspelas här i det ovala rummet. Här fanns det förmodligen både tro och hopp. Och alldeles säkert massor av tjolahoppsan. I en amerikansk undersökning tillfrågades 500 kvinnor om de skulle vilja ha sex med Bill Clinton. 83% svarade inte igen. I did not have sexual relations with that woman, Miss Lewinsky. Varför kan de inte åtala Bill Clinton? Jo, för Monica Lewinsky har svalt bevisen. Vita hus praktikant. Och nog hade hon praktiskt handlag alltid. Monica Lewinsky, en riktig klättermus med ambition att bli presidentska. If you get to orgasm, that's having sex. No, it's not. Yes, it is. No, it's not. It's not having sex is having intercourse. En åklagare som äntligen blev riktig media star, en flyktare som gjorde lagboken till porttidning. I have a very strong belief in facts and in truth. Och en hårt trängd president som från och med nu går med rumpan bar, åtminstone i andan om. Indeed, I did have a relationship with Miss Lewinsky that was not appropriate. In fact, it was wrong. Vet du vad Bill Clintons djur kallas? US Open! Ett tragikomiskt spel och världen höll andan. But here they are. Handed over three manila envelopes, the other woman hands over two. And we should tell you that these tapes will come in segments. If Monica Lewinsky says that you used a cigar as a sexual aid with her in the Oval Office area, would you be lying? Yes, no, or won't answer. I will revert to my former statement. It is important to me that everybody who has been hurt know that the sorrow I feel is genuine. Fast vi kan här hemma också. Här firas VM-guldet i hockey, precis som traditionen bjuder, i Fontana di Bira på Sergels torg i Stockholm. Valrörelsen började så rart. Det fanns mycket tro och mycket hopp. Men småsossarna, SSU-arna, de trodde mera på tjolahoppsan. Första gången var jag 19 år och det är länge sedan. Hej, jag tänkte ni vill ha lite te. Annars blev valrörelsen lite enahanda. Barnomsorg, äldreomsorg och utbildningen. Med några undantag, som IB-affären som uppenbarligen fortfarande inte tål dagsljus. Den 19 december förra året så la jag in den första ansökan om att vi skulle få tillgång till materialet då, som var i det forskargruppen som jag tillhör då, och det har vi fortfarande inte fått svar på. Eller Gudruns städhjälp. Vi ska inte ersätta er frånvaro med andra kvinnor eller invandrare som ska komma och städa skiten efter er. Nej, valrörelsen kom mest att handla om materiella ting. Och framförallt om jag inte får mat. Vilket ibland händer, att man åker länge utan att äta. Då blir jag lite grinig.
Argumenten i övrigt vädjade mera till plånboken än till hjärtat. Och Socialdemokraterna gjorde sitt sämsta val någonsin. Men tjola hoppsan, det lät så här. Det är vi som går starka in i 2000-talet. Det är vi som kommer att leda politiken. Det är vi som har idéerna. Det är socialdemokratin som hör framtiden till. Fast de verkliga vinnarna var två helt andra. Heja Gudrun, heja Gudrun. Vi har krypit in här i hörnan, Gudrun. Du får ursäkta oss att vi inte är på ett kryp in i gamla stad idag. Skål! Men till sist blev det så här. Ett tag. Laguppställningen sprack för en ville bli bankdirektör. Då kunde inte ens han som vet bäst hålla färgen. Andra var mycket nöjdare. Du ser väldigt nöjd ut. Ack ja, den kärleken. Nej, nej, du kan inte hålla på och tafsa sådär. Paret Brolin frigavs efter 165 dygn. Deras församling begärde 10 000 för den första filmen av dem i frihet. Vi är överväldigade och djupt rörda av det stora engagemang som vi nu förstått så många av er haft för oss. Det blev inga pengar till församlingen, men Brolins var glada ändå. Mycket hopp förknippades med norsk-svenska fusioner. Jag valde att vara med min pojkvän då, 100%, och då fick vi komma till det norska laget och träna, för de har väl en liten annan policy då. Svenska Dagbladet som blev norska till exempel. Andra ingick allianser längre söderut. Det var mycket tro och mycket hopp och jättemycket tjola hoppsan. Butiken där på macken. Tänk du, sa Bill, om du gift dig med honom, då hade du inte varit presidentfru. Men var inte så säker på det, sa Hillary. Om jag gift mig med honom hade förmodligen han varit president. Jo, man undrar med vilken kroppsdel han tänker Bill Clinton. Det däremot vet jag mer om när det gäller en annan person. Hon heter Bodil Jönsson och hon är professor i Lund. Och hon tänker med både hjärna och hjärta. Jag lyssnade en gång på ett radioprogram som beskrev hur de tre viktigaste nyheterna, Clinton var den ena, va? Men de var precis de samma världen över. Vad får det för effekter att människor världen över läser samma nyheter? Jo, delvis att vi börjar dela kanske samma uppfattning. Men när jag hörde det så, miljömänniskan i mig, jag är väl fostrad i att vi har något som kallas för the global commons. Det vill säga det vi globalt har gemensamt, och det är marken och det är luften och det är vattnet. Så insåg jag att det är inte det vi märker till vardags, att marken, luften och vattnet är det vi har gemensamt. Utan det vi märker till vardags att vi har gemensamt, det är nyheterna. Det är pengarna och det är nöjesindustrin. Jo, men visst är det så. Och nöjesindustrin, numera är det inte så stor skillnad mellan den och politiken. Är det eget? Ja, det kan du ge det på. Vad skulle vara annat? Jag har stulet. Oj. Sylt av lingontyp kan också användas som jordgubbssylt. Det tycker jag är bra. Ja, det är bra. Wilhelm Tamm, det är en av de här Göta kanalbåtarna som går runt om på kanalen. Nej, fan. Leif och jag, det är gemensamt att tjejerna över 70 gillar oss. Jag tycker sant att du har på att spåra huvudet. En stor biff, va? Precis. Två glas rödvin. Vad heter det då? Stolt fjällskivning. När ska du
klockan nu. Ja. Det får allt våra gula kantareller, för man ska vara säker. Bingo! För att försona världens brott och synder, för oss han dödens smärta led. Sällan har så många politiska karriärer avslutats. Så vackert. Det är den gamla dansbanan. Ja, det är det. Det är han ifrån Alingsås som har hittat på den. Så det är med loppet och Miljöpartiet, vi ska säga. Du vet inte vad vi gjorde när vi åkte med Folkpartiet. Då jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind. Nu är det slut på gamla tider, nu går 34 i himlen in. Har du med dig? Det var inte särskilt våldsam valrörelsen. Annars var det ett år med mycket oro och mycket våld. Tyvärr. 1998 var knappast det år när vi fick frid på jorden. Today, India conducted 3 underground nuclear tests. This government was very brave to perform such tests, and we are looking forward to many more such tests. Pakistan completed the current series by another nuclear test today. Vad händer när rädslan får vittring på makten? När man sätter vapen i händerna på någon som lagrat ilska och känslor av förnedring? Ett vet vi, det blir farligt. Pakistan, number one. Så var det i Indien och i Pakistan. Och dessvärre på många, många andra håll. I Kambodja. I Kina. Och i Indonesien, där den här herrelösa bilen släpptes lös. Där avgick Suharto. Hans medborgare svälte och svälter. Men Suharto själv beräknas ha plundrat till sig en förmögenhet på 230 miljarder. Fast blev han lyckligare. Vi har sett mängder av bilder på grymhet. Även om det inte alltid är riktigt lika farligt. Här löser man problem i Sydafrikas parlament. Och så här gör man för att markera sin röst i Sydkoreas. Och här är någon arg på Bill Gates dataguren. Mycket kommer att handla om barn och våld. I USA använde barn skjutvapen för att leva ut sina sårade känslor. De sköt hejvilt som vore dataspel. Men de amerikanska vapenlagarna ändras inte så länge föräldrar tycker det är jättekul att leka cowboy. Fyraårige Kevin lekte sin sista våldsamma lek på en vacker plats i Arvika. Och utredningen tog tid. När det gäller barn så får man ju ta den tid det tar, va? För barn kan du inte pressa på samma sätt och du måste låta dem vila. Och ibland så behöver barnen också en annan typ av vård för att de mår dåligt. Va? Han ordnade redan. De skyldiga var bara 5 och 7. Hur ska de klara av att leva med skulden? Och föräldrarna? Vi
Fascism och främlingsfientlighet frodades. Det här hände i Tyskland. Och i Sverige fick Jon Rån inte vara i fred ens i sin grav. Fadime mordhotades av sin familj för att hon hade en svensk pojkvän. Hon slogs för ett nytt sätt att se på framtiden. De säger att de vill ha tillbaka sin stolthet och heder. Jag menar, är det där deras sätt att ta tillbaka sin heder, stolthet, så kallar inte det för stolthet och heder, för det där är inte hedervärt. Det är ingen som respekterar de människorna. Sen kom det som var menat att bli novemberlovets höjdpunkt för 400 ungdomar i Göteborg. Den första radiobilspatrullen som var här strax före midnatt, de säger här att det var fruktansvärt. Man har aldrig sett något liknande. Det är alltså människor på taket som hoppar ner på radiobilen. Människor i fönsterna som hoppar rätt ut. En fruktansvärd upplevelse. Och det går inte att förstå. För vad är det för mening? Festen blev slutet för 63 ungdomar, nej, barn. Den yngsta, en flicka, var född 1986. Det blev en allhelgonahelg som präglades av sorg inför det ofattbara. Ja, just det. Det går inte att fatta. Inte med hjärtat. Det var i början av augusti som bomberna exploderade på de amerikanska ambassaderna i Tanzania och Nairobi. Hundratals dog. Amerikanerna skyllde på en muslimsk organisation under ledning av den saudiarabiske miljonären Osama bin Laden. USAs pressade president lät sin precisa hämnd falla i Afghanistan och i Sudan. Omagh, Nordirland. Mindre än ett halvår efter fredsavtalets undertecknande. Young boys, young girls, a young pregnant lady. 17. She says her legs blown off her. A young pregnant woman? I mean, what can you expect? What do you answer? What do you say? Priset blev högt. Men i den gemensamma ilskan och bitterheten efter dådet skapades ändå en grund för freden. Och irländarnas stolthet, rockbandet U2, hälsade fredsförhandlarna som så småningom också fick fredspris. Det finns hopp. Fast nog känns det som en förfärlig massa eländes elände. Särskilt när man buntar ihop det så här. Så vi tar en bit Bodil till. Alltid lättar det lite. Varje enskild människa tror jag är på väg att förstå väldigt mycket mer. Och det betyder ju att vi blir inte så lätt skuffade får som kan fållas in i vilken fålla som helst och att sköta så som man ska göra. Utan vi blir lite mer anarkistiska skulle man nog sagt förr i världen, men det är inte riktigt samma bemärkelse nu. Och egentligen måste jag ju erkänna att jag är inte så rädd för det, för att vi är ju också på väg att ställa till miljömässigt så stora händelser. Så att när de kommer så är det enda jag är livrädd för det är om människor sitter ner och ropar efter starka ledare. För starka ledare kommer att dyka upp och de kommer att låtsas att de har svar på de frågor som ingen har att veta ställa. Och i den situationen känner jag mig mycket tryggare om jag är omgiven av många olika människor som tror att de kan tänka själv. Starka ledare och tänka själv. Och våga ta för sig som en berömd popgrupp.
För nu ska det handla om flärd. Nu ska det handla om girl power. Kung fu fighting, dancing queen, tribal spaceman and all in between. Cause of the world, spice up your life, every boy and every girl, spice up your life. Visst blev de en krydda i tillvaron. Somliga kommer aldrig att glömma. Jag vill leva. Emma, Mika. Hur kändes det där egentligen? Jag tror det var. Fast nog syns det redan här att gruppen är på väg att splittras. Kolla dem i mitten. You have to, if you want something in life, and that's what girl power is about. You can apply that with anything. Snacka om girl power. Hon har det definitivt. Hon har jobbat för sin. Andra tar genvägen via plastikkirurgen. Nej, det är inte lätt att acceptera sig som man faktiskt är. He flew with Tony Blair from Hong Kong and landed in Tashkent. You have heard that. Här skapas vår egen Tony Blair. Ja, man försöker. Ja, om det handlar om politiken är det definitivt så. Sen vet jag inte om jag räcker till som person, men jag ska göra mitt bästa. Lite rart är det. Han kanske ska försöka vara sig själv nästa gång. Vi ställer först de båda italienska mot varann. Den sirliga, nästan sexiga madonnan i rosa utstyrsel, så är också detta ett klassiskt rosévin. Motståndaren ser mer ut som en tegelsten och känns som en sådan. Nej, det här är ingenting för mig. Tänk er en sån här rödvinskoloss i händerna på en fotbollshuligan till exempel. Fy för sören, den ställer vi bort. Gud bevare konungen! Gud bevare konungen! 25 år på tronen och nu äntligen verkar han ha funnit sig till rätta i sin roll. Ja, jag tyckte synd om den mycket unge mannen som fick axla en sån börda. Men han har klarat det bra. Victoria kom hem. Och hon såg frisk ut. Härligt. Honom sen du folk har fredats. Andra kungar, Rolling Stones, var här. Och vi vet en som tog chansen att uppfylla en dröm. Well, Keith, are you going to play the shit out of the Swedes? The shit out of it. The shit. Och ibland kommer ormen till paradiset. Håll den försiktigt bara, den är snäll i regel. Men du, den vill helst inte. Bits den så är inte gift. Lyft upp den så den inte kommer på golvet. Det är lite snäll. Men den är snäll. Det är lite snäll på golvet. Den är snäll. Så där boar ormar gör. Den är snäll. Den är som kramar igen. Håll upp igen. Vänta, den vill inte gå hem. Det brukar gå om man drar lite försiktigt. Den ser lite arg ut där, Malone. Ja. Den gillar inte dig riktigt. Nej, jag tror den känner på sig att inte vi är kompis. Så det blir inte alltid som man tänkt sig. Domaine Fester visar sig egentligen både fylligare, mer muskulös och välbalanserad, med en pepprig avslutning som får gomseglet att svaja. Och i den allmänna glädjen över resultatet så kastar alla redskapen i luften och vi är överens om att det här är en av de bästa årgångarna på länge. Kulturhuvudstadsåret firades i januari när det invigdes. Och det var fler som firades. Var du nära den en gång? Grattis. Lagerkrans visste jag att det gällde. Ett tag så frågade jag lite försiktigt om jag kunde få den sidenfodrad, men den kliar på flinten annars. Jack Nicholson var glad för sin Oscar. Och Ravi Shankar över att få Polarpriset, som han delade med Ray Charles, som skulle sätta sprätt på sina prispengar direkt. You know you can't eat it, you can't drink it, you can't make love to it. So what else is there to do to it?
fler segrare, Whitbread. När jag kom här in, det var för mycket för mig. Jag började grina. Det var svårt. Då kom tårarna alltså? Ja, absolut. Det är fan otroligt. Ja, fråga något annat. Ja, men... det är jobbigt det här. Somliga bilder var helt otroliga. Andra blev man alldeles varm och glad av. Och så fick vi möta 107-åringen som drömt om en Öresundsbro i hela livet. Du är inte rädd för höjden? Vi är ganska långt uppe. Nej, jag är ingen rädd här. Tänk va, en 107-åring med drömmar. Härligt. Mm. Jag undrar vad Nanna drömmer om inför sin 108-årsdag eller 109-årsdag. En sån kvinna. Och här kommer en till. Innan telefonen fanns så var det väldigt få människor som tillräckligt snabbt kunde komma i kontakt med varandra för att saker skulle kunna ske samtidigt på jorden. Sen kom tvn och gjorde att vi kunde se på andra sidan jorden, och sen har nu internet kommit som gör att vi kan snurra runt pengar. Och där saknar jag den etiska diskussionen som man till exempel har när man gör försök på djur, eller om man vill dra in människor inom forskningsverksamhet som kan vara rent beteendevetenskaplig eller så. Man måste skriva ordentliga papper och redovisa och diskutera alla etiska problem som detta kan medföra. Men det finns ingen som har tagit någonsin en etisk diskussion kring en teknisk förändring. Jo, hon är bra på att öppna ens ögon, Bodil. Fast se, det får man förstås göra själv. Och nu ska vi se på något annat. För nu ska det handla om pengar och makt. Och kurserna på Stockholmsbörsen fortsätter att svänga. Upp 3,7. Föll 2,1. Steg 3,7. Ner 1,2. 4%. Steg 7,8%. Som en jojo var den börsen. Men de flesta gjorde som proffsen sa. Hade is i magen. Det är som om pengar från börsen inte är på riktigt, som pengar man jobbat sig till. Man tjänar ju mer pengar i dagens läge på att spela på börsen än att sätta människor i produktion och ha en produktiv verksamhet. Om man spelar rätt alltså. Om amerikanske riksbankschefen Greenspan eller valutamiljardären Soros nös, så hukade man på börser och i parlament. Och i Ryssland rasade rubeln. Som Jeltsin. Nästan. Och lebige Lebed lurade i vassen. Och ultranationalisten Tjirinovski. Här är bilder från ryska duman där han demonstrerade sin dominans i demokrati. Det var Moskva, men på barnhemmet i Murmansk gällde det att överleva. Fast fin frisyr har han jämt Jeltsin. Nästan lika fint fönad som sin första kvinnliga minister. Shampoo innehåller naturliga fruktvaxer som skyddar ditt hår och ger det fantastiskt glans och lyster. Ja, marknaden finns. Eller borde finnas. Men män med makt har andra gudar. Motorer. Volvo är en säker bil, fast knappast en säker arbetsgivare. 5300 måste gå. I Nordkorea manifesterade militären makt.
Fast mat fanns det inte. Inte till barnen heller. Fast en leksak. En stridsvagn. Makt och våld. Så lätt det blir när man får vara anonym. Här i Albanien. Och makt och våld var det enda språk som president Milosevic i Restjugoslavien tycktes begripa. Kosovo-albanerna tvingades från sina hem. Och först efter hot om våld började de serbiska trupperna retirera. Och också Saddam i Irak begrep detta tydliga språk, hot om våld. Här spänner amerikanerna musklerna. Och så till sist föll bomberna direkt sent i TV. Men makt kan leda till något gott. Efter 10 år kunde han andas ut. It means everything, you know, it means freedom. Makt innebär också ansvar. Att inte missbruka sin bebis som sköld och dekor. Som Livets ords Mikael Oscarsson. Eller en annan som säger sig vara kristen, Runar Sögaard. Som sålde sin förstfödde till skandalpressen för 225 000. Och i Kallinge i Blekinge tog medborgarna makten i egna händer. Det var ju inga ben eller så på dem utan... Sen liksom visade det att vi har baseballträ och då så drog en annan gång motorsågen och då sprang de. Något så vansinnigt va. Det är bara att skrämmas liksom. Får dem att fatta att de ska ge fan i andras grejer va. Och man undrar vad som händer om allt för mycket makt utövas av sådana som är precis likadana. Är Europas regeringschefer. Eller när nästan alla politiska partier leds av medelklassens män födda 1949. Det blir många 50-årskalas nästa år. Mums. De kanske får akta sig för att få för mycket makt. Så här slutade det för Lenin. Annars kan män med makt köpa det mesta numera. Piller för och piller emot. Och glädje och sorg finns på apoteket. Att vilja men inte kunna. Skattesubventionerat för män. Mer hårda män. Och trot eller ej, det här handlar om fotboll. Om huliganer och poliser och vem som har mest makt. Som här under VM i Frankrike. Man kan stötta sitt lag på annat sätt. Jo, man har inte roligare än man gör sig. Jo, det är ju så att det finns allehanda olika sorters sammanslutningar. Och det som är allra lättast att göra egentligen det är att klaga. Och så införde jag för många år sedan en förening som heter Visik. Det betyder vi som inte klagar. Och om man går med i Visik så finns det ingen ordförande, det finns ingen medlemsavgift. Det finns ingen medlemsmatrikel. Det enda man får är att man får en liten grön gubbe. Så den här gröna gubben den sitter i bakhuvudet. Och så snart man klagar på någonting så säger den gröna gubben, är du inte med i Visik? Och vi som råkar vara med där, vi har ganska roligt av den här gubbens ständiga påminnelser. För det är klart att alla människor förfaller då och då på att klaga. Istället för att backa och se efter, vad är det i den här situationen som man kan skratta åt? Vad är det i den här situationen som man kan reda upp? Vad är det som man kan ta ansvar för? Så jag har Visik som en inre liten gubbe. Och nu ska det handla om verklighetens egen såpa. Nu ska det handla om makt och moral. Min slutsats är att jag har slarvat med fakturer.
Det var för hög andel internrepresentation och för mycket öl. Oftast har det varit mellanöl, men restaurangerna bångar in starköl, för det är liksom samma skatteklass på något sätt. Jag kan inte det där i detalj. Makt och moral, så klippen hjälpte inte. Han löste problemen över en öl med kompisarna, en öl eller två, oss grabbar emellan. Har du fin öl? Jag får slumpen. Ring om du har några frågor om tvätt. Jo, det var grabbarna, lokalpolitikerna, som ägnade sig åt tvätten i Alingsås. Ja, åt skrotkassan på landstingstvätten. Så finansierade de representationsspriten. Vita lögner, vita rockar. Och i Solna hände det igen. Ett klart fall av vanvård på ett servicehus. Politiker på riksplanet tog chansen att pinka in reviret vård och omsorg. Är det valår så är det. Men hon som fanns i verkligheten, hon sa så här. Som senast igår så var sjuksköterskan gråtfärdig på sin arbetsplats för att hon hann inte med. Makt och moral. Det kan bli konflikt också när man har en kvällstidning på upplagjakt och en ung hungrig reporter. Reportern frikändes i brist på bevis och den pressetiska debatten vaknade. Det gjorde också Estonia-debatten. Kropparna ska bärgas. Alltså, kropparna ska... Men jag tycker det vore förfärligt om de får upp en eller två och en är kvar. Och i synnerhet om de inte skulle hitta lilla femåriga Karin. För jag tycker det är förskräckt att hon ska ligga ensam i vattnet och inte ha föräldrarna med. På något sätt känns det inte bra. Nu köptes den här betongen, tänkt för övertäckning, helt i onödan. 224 bortkastade miljoner. Och alla ansvariga, politikerna inte minst, har klantat till det. Men ingen tvingas ta ansvar. Att vara politiker i det här landet är uppenbarligen till intet förpliktigande. Man blir generaldirektör ändå. James Kimball, Medita Jeb. Sex som ett sätt att ge uttryck för kärlek och vilja till liv. Nej, det var det inte fråga om för HIV-mannen. Tvärtom. Kanske försökte han hämnas på livet när han hade sex med mängder av unga kvinnor och också med män. En man med makt att döda. Makt att döda. Den rätten togs också några som kallar sig djurrättsaktivister. Och det var inte särskilt lyckosamt för djuren. De här minkarna dog i tusental. Makt och terror. PKKs ledare arresterades i Italien. PKK, den organisation som låg bakom bortförande och hjärntvätt av de här unga kurdiska flickorna, numera tränade att döda. Mitt mål är ju att kriga på riktigt då. Om jag dör då, vilket jag inte kommer göra just nu, så vet jag att det är för något, för mitt folk och för mitt land. Och det är ju det är mitt mål igen. Ett barn. Och i Jerusalem var det likadant. Här ärvs hatet. Israelerna firade 50-årskalas, fast knappast någon fred. Makt och moral. Barnen. Vad har de med det här att göra? Vi lade en palestinier. Femme staten i en om staten att. Du kör en palestinier, men här går ju därför annars. Du har några lättare. Men här är barnen i högsta grad inblandade. I Frankrike där flera hundratusen demonstrerade mot nedrustning av skolan. Jo, det är 30 år sedan 1968. När ett annat uppror började just här. Makt och moral. Chiles diktator Pinochet kunde inte överlista verkligheten längre. Den hann ifatt honom i London 25 år senare. Och den kom hit också. Jag har väntat 25 år. Och det är dags att den mannen ställer för rätta. Vi ber hela världen att ställa upp för oss.
Det var i slutet av april. Storkarna spelade i Andalusien i södra Spanien där svenska Boliden driver en zinkgruva. Då brast fördämningen till den damm där Boliden dumpar arsenik och andra restprodukter från gruvan. Och priset blev högt. Fast vem betalar? Vem tar ansvar? Och vem betalade? Här är gänget som fixar i internationella fotbollsförbundet i FIFA. Ett fiffelgäng. Och svensken som inte blev bas, han reagerade så här. Vi kanske är för naiva. Vi kanske litar för mycket på omvärlden. Vi kanske inte känner till hur en sån här slipsten ska dras eller inte vill känna till. En fråga om sanning och moral. Sånt som åtminstone en av de här herrarna borde vara expert på. Påven och Fidel tycktes finna varann när påven var på Kuba i januari. Fast vår egen ärkebiskop, han dög inte. Från början så trodde jag nästan han skämtade. Jag kunde inte i min vildaste fantasi drömma om att påvestolen låter sig användas till intern svensk debatt. Ack ja, att vår herres representanter kan bli så skraja för utställningsbilder av kärlek. Sippa, trångsynta, skraja. När kärlek, öppen, stolt kärlek, är det bästa vi har. Visst är det så, så länge man inte gör någon annan illa så. Jag ritar ibland upp en liten tabell på jobbet och där står det lätt, svårt, roligt, tråkigt. Och då är det påfallande många som börjar sin dag, sin vecka, sitt år, sitt liv med att först måste man ta det här som är lätt och tråkigt. För man måste få undan det först, för att annars kan man inte jobba. Och så som utvecklingen går nu så finns det därmed en stor risk att de allra flesta de kommer inte längre än till rutan lätt och tråkigt. Man hinner alltså aldrig fram till det som skulle kunna vara svårt och roligt. Det vill säga det som faktiskt skulle kunna leda framåt. Ja visst.